Jaha, står med nummer 10, Kristoffer Andersson. Vinst mot Rönning hemma, 7-1. Ganska komfortabel vinst, vad säger du om matchen? Nej, jag tycker vi... Första perioden så känns det som att vi är väldigt överlägsna och får in väldigt många puckar. Mm. Och sen går vi ner oss i andra och tredje och... Speciellt från backsidan då så spelar vi inte tillräckligt enkelt och får inte ut puckarna. Nej, det är väl en vanlig orsak. Det brukar väl bli så ibland när man är så pass överlägset i spelet som ni var idag då. Men ändå klara siffror, även om det inte blev någon mål. Varken i, ja, ett mål i andra men inte i tredje då. Men ja, det var väl, motståndet var väl sisådär om man säger så då. För att det ska matcha riktigt. Ja. Så att... berätta lite om dig själv. Du är en av 8 juniorer i laget som var på is idag. Hur känns det? Du är född 99 och väldigt ung och det är första året du får vara med och prova på det här. Nej, det känns väl väldigt kul. Jag kämpar ju om att få en ordinarie plats. Mm. Ja, jag vet att det kommer bli hård konkurrens. Ja, alla kämpar om på samma villkor så det är lugnt. Du har ju fått komma och spela i den första femman vi har här med massa letter. Hur går det med lettländskan? Nej, det är väl... Nej, det är väldigt kul för speciellt min backkompis Reinis, han hjälper mig verkligen ut på isen och berättar verkligen vad jag ska göra. Ja, det syns verkligen att även om ni kommer från olika länder och språket kan vara så ser man verkligen vad han pratar och försöker hjälpa till. Så att där har du kommit in bra. Annars, hur ser du på truppen annars? Nej, trots att vi har så ungt lag som vi har så tycker jag att vi trummar på väldigt bra och vi har väldigt bra sammanhållning i laget. Det känns som alla kan prata med alla om det är någonting och ja. Mm. Jajamän. Så vi ser väl med tillförsikt framför säsongen här. Så. Nu närmast är det ju bäcken borta på onsdag. Det blir väl en annan match. Vad säger du om den? Nej, vi vet ju att det kommer bli tuffare motstånd än vad det blev idag. Mm. Vi kommer inte ha råd med att slarva egen sop som vi gjorde idag. Nej, det gäller att hålla det lätt. Ni har ju tränat, har han släppt någonting på träningen än eller kör han hårt fortfarande? Nej, vi kör väl på som vi har gjort, alltså hårda träningar och så vi ska få försprånget som vi är ute efter. Mm, precis. Men hur känns benen nu efter det? Börjar de kännas ändå piggare på så sätt, eller? Ja, än så länge så är vi i väldigt bra form. Känns som att ingen är ganska vanken. Nej, men det är jäkligt bra. Det känns gott. Men vi tackar dig för det idag och hoppas på vinst på onsdag. Absolut. Tack så mycket. Hej.